Ja, då ska ni få hänga med mig på hur man gör det här collaget som vi gick igenom förra veckan på i Photoshop på digitalt skapande. Vi hann ju inte färdigt hela och för säkerhets skull så tänker jag ta det från början här i den här tutorialen. Så ni som redan har varit med, ni får spola fram eller se det från början beroende på vad ni känner att ni behöver repetera eller liknande. Jag börjar med att öppna Bridge. Då kommer jag redan till min mapp där jag har mitt övningsmaterial som jag delade med er förra veckan. Ni bör ju ha lagt det i er mapp digitalt skapande mappen därvid. Någonstans förslagsvis i då den här uppgiftsmappen som ni också ska ha gjort för det här arbetet. Om ni inte får upp era bilder eller så liknande, det är något som krånglar, att ni inte ser bilderna, så kan det ju vara OneDriven som kanske inte är inloggad. Då får ni gå ner här nere och titta på det här molnet. Då kan det vara liksom grått med ett streck över. Då behöver ni klicka på den och logga in. Nu är jag inloggad så jag får ju upp mitt här, men annars kommer ni få upp här att ni ska logga in. Liksom. Kan det vara därför? Okej, nu ska jag bara kolla här så att det är lite ordning på detta. Vi har månen, vi har berget, vi har statyn, vi har blommorna och sen har vi den här grå bakgrunden som vi ska använda sen. Då börjar jag med att öppna upp de här bilderna och det gör jag ju enklast eftersom det bara är så här få bilder genom att dubbelklicka på varje bild och så kommer bilden då öppna upp sig i Photoshop. Nu ser det lite annorlunda här när jag öppnar för att den öppnar upp i en annan version av Photoshop än vad ni har. Men det ska inte spela någon roll. Jag trycker där och sen tar jag öppna. Sådär ja, då öppnar vi nästa bild. Öppna. Och sen tar vi nästa igen. Tar vi den. Så öppna. Och då har vi tagit de tre. Då ska vi ha blommorna. Så ja. Jag kan faktiskt nöja mig med de här fyra bilderna så länge. Så kan vi återkomma till den sista bilden som är den här grå bilden med sån här struktur på lite senare. Nu ska jag faktiskt ta och göra en helt ny canvas. Det vill säga en helt ny sån här vit sida som vi ska arbeta med. Så då går jag upp med till arkiv och sen tar jag nytt. Härvid så får jag upp den här panelen eller fönstret där jag kan ställa in vilka proportioner jag vill att min canvas ska ha. Och då har jag faktiskt redan lite inställt här sedan tidigare. Vi ställde in det på bredd 10 cm. Och det kan ju vara så att det står i pixlar här till exempel för er. Då kan ni ta och ändra den till centimeter så det blir rätt på er sida också. 10 cm bredd, 10 cm höjd och sen upplösning 300 och så ska det stå pixlar tum där också. Resten kan vi låta vara som det är. Så 10, 10, 300. Glöm inte att det ska vara i centimeter och här nere ska vara pixlar tum. Så kommer vi ha samma. Därefter trycker ni skapa. Ni har fått upp en sån här rektangulär eller kvadratisk form på min canvas. Det är precis det jag vill ha. Nu ska jag ta och klistra in alla mina bilder som jag öppnat här i de här flikarna som lager i det här Photoshop-dokumentet som jag precis har skapat. Då börjar jag med att jag går till den första här. Jag markerar hela bilden genom att trycka Ctrl A. Sedan trycker jag Ctrl C för att kopiera. Sen går jag till min vita canvas och trycker Ctrl V. Då kan jag stänga den här så jag håller lite ordning på det. Sen hoppar jag till nästa. Berget, Ctrl A, Ctrl C. Ctrl V. Jag kryssar berget.
statyn. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Stäng den. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Och så stänger vi den också. Sådär, nu har jag ju fått alla de här bilderna som lager här i min lagerpanel. De ligger alltså staplade på varandra här. Nerifrån och upp så här. Så det som syns ligger överst så att säga, det är det här med blommorna. Nu ska vi då börja frilägga alla de här bilderna. Och då kommer jag faktiskt börja med den längst ner, nämligen månen. Så jag kommer klicka i de här, eller klicka ur de här ögonen. Så där. Så kommer jag bara till månen här vid. Då ska jag gå till ett markeringsverktyg. Och jag ser ju att den här formen på den här månen, den är ganska enkel. Det är en klar och tydlig kontrast mellan månen och den här bakgrunden som är helt svart. Så då tror jag att någon av Photoshops snabbverktyg kan hjälpa mig här. Jag går upp hit till den fjärde uppifrån. Och här har jag lite olika snabbmarkeringsverktyg. Jag har objektmarkering, snabbval och trollstav. Och vi ska faktiskt ta objektmarkering här, trycka på den. Därefter så går jag ut och ställer mig på månen. Och då bestämmer Photoshop själv vad den tror ut efter att jag pekar på att den ska markera. Och här ser jag att den väljer ju helt rätt. Det är ju månen som den ska markera. Ni ser här hur den blir liksom så här lilaaktig. Trycker jag till med musen på den så kommer en markering. Där ja. Nu ser ni när jag flyttar musen härifrån så ser ni att jag har den här myrgången som brukar kalla det. Som rör sig runt månen och det betyder att jag har fått en markering. Nästa steg är att jag ska göra en lagermask av den här markeringen. Då går jag ner till Japans flagga här nere. Som brukar säga symbolen för lagermask så att man ska komma ihåg den. Japans flagga. Trycker vi på den. Då får jag en lagermask här. Och en snabb liten repetition kring lagermask är ju att lagermasken kan man använda för att maskera ut delar av bilden utan att för den saken skulle ta väck grejer från bilden. Alltså den här svarta bakgrunden som fanns som här tidigare på månen. Den finns ju fortfarande kvar. Den är ju bara dold av lagermasken. Som ni ser här så är det ju en rund form som är samma form som månen här. Den är vit och sen har vi det svarta runt omkring här som är också svart. Precis som den här bakgrunden på månen. Men i lagermasken funkar det ju så här att det vita det släpper fram och det svarta det maskas bort. Så det svarta i den här lagermasken. Plocka alltså väck den här bakgrunden här vid. Och om jag till exempel gör så här nu då. Jag tar en penselverktyg. Sen tar jag en större pensel här. Och sen så ser jag till så att jag har en vit pensel då. Och så målar jag ut så här. Då kan jag måla tillbaka den här bakgrunden. Nu är det inte svart färg. Man kan lätt tro att det är svart färg som jag målar här. Men det är det inte utan detta är själva bakgrunden som jag målar tillbaka. Och det ser man här i lagermasken att det blir mera vitt här i lagermasken. För att jag då släpper fram mer från bilden. Genom att jag tillför vitt. Eftersom vitt släpper fram och svart blockerar. En snabb liten repetition där. Jag ska inte gå in mer på det utan vi har pratat mycket om det. Känner ni osäker kring det så tar jag det givetvis en gång till. Men då tar vi det face to face så att säga framöver. Jag ska göra så här, jag ska slänga faktiskt den här för att det blir enklare. Jag slänger min lagmask, markerar den och drar ner den till papperskorgen. Och så är det en liten symbol på papperskorgen där. Och sen så ta bort. Och sen gör jag om den här markeringen för det går lättare tror jag än att bara hålla på och mickla med det. Viktigt när man har de här snabbverktygen är att man står i rätt lager. Så att det är verkligen lagret för månen som är markerat här. Jag kan göra fel och stå i lager 2 här av misstag fast det inte är aktiverat med ögat. Och då kommer det bli så här, att snabbverktyget vill alltså markera den här bilden i lager 2 som jag har markerat i mitt lager så att säga. Då vill den börja markera här. Och det vill inte jag, utan jag vill ha månen. Så jag står rätt där och så trycker jag till. Så,
Och sen gör vi en lagermask. Där ja. Nu vet jag att den är färdig. Då går jag upp ett steg till. Jag kommer faktiskt hoppa över berget. Vi ska ta den sen för att jag tar den här först. Statyn. Och jag väljer återigen snabbverktyget här. Och nu ser ni, nu är det galet. Nu är det fortfarande månen. Och det är ju för att jag står fel här. Jag måste upp till lager 3. Och där har jag statyn. Då trycker jag på den. Och så har jag en bra friläggning. Japans flagga. Och där har jag den som lagmask med. Då stänger vi ner den. Nästa här då är ju den här bergskedjan. Då kan jag ju testa. Jag kommer zooma in lite grann den här bilden genom att trycka kontroll och plus. Och sedan ska vi se här. Om den här vill. Nej, ni ser. Photoshop. Ibland, det här är lite märkligt med detta verktyg. Ibland så går det, ibland går det inte. Det kan vara så att det går på er. Att ni får en markering här på berget. Men det får inte jag. Och det gör inte så mycket, för jag hade inte planerat att använda det verktyget ändå på den här. För jag misstänker att Photoshop skulle krångla lite. För jag ska byta verktyg nu. Jag går upp till tredje uppifrån lassoverktyget. Och sen så tar jag det här magnetlassoverktyget som jag använt förut, ni vet. Jag trycker på den. Jag kommer zooma in ett steg till. Så jag verkligen är nära. Och då kan man kolla här nere. Här hörs, nu börjar den här bilden bli lite pixlig som ni ser här. Och det är för att jag har zoomat in 200% i bilden. Så det är liksom pixlarna börjar ta slut helt enkelt. Så då ska vi se. Då ska jag börja markera här. Jag kör på. Jag får ju såna här häftklamrar som ni ser. Och Photoshop gör ju sitt jobb med att sätta de här fyrkantiga små häftklamrarna skott går. Men ibland så kan det ju krångla. Och då så trycker jag till själv med musen här. Så att det kommer häftklammar där jag tycker att Photoshop inte riktigt fattar. Och blir det fel så trycker jag bara backspace. Alltså sudda tangenter om man säger så. Så att så backar man bakåt helt enkelt. Och då kan man med fördel följa efter med musen när man gör detta. Så kommer man vara på rätt ställe när man väl börjar om. Jag gör detta lite slarvigt som ni ser. Det är för att vi ska, det ska gå lite fortare. Vi kör lite bakgrundsmusik under tiden. Och, nej, jag kan inte leva med att jag slarvade så mycket här. Jag får ta backa lite grann. Jag får koncentrera på bakgrundsmusiken. Kolla, där vill inte Photoshop. Den håller på att kaosa. Då trycker jag själv. Berätta för Photoshop att hallå, här får du minsann skärpa dig. Så kör vi så. Och nu kommer vi till änden på den här. Och då ska jag lära er ett litet knep med det här magnetlassverktyget. Först och främst ska jag zooma ut lite grann. Jag trycker kontroll bindestreck eller minus. Och sen kan jag ta och trycka på space och hålla inne den, så får jag ju handen, mellanslagstangenten. Och ska jag hålla inne musen och dra runt så här i bilden, så kan jag flytta mig enkelt. Släpper space. Backa lite. Nu då så vill jag ju egentligen inte att den ska vara magnetisk mera, utan jag vill bara enkelt kunna gå runt den här bilden. Utan att behöva hålla på och få massa sådana här magneter som lever sitt egna liv. Så jag tar och håller inne allt när jag trycker nu. Allt. Och sen så om jag trycker en gång så kommer jag få sådana här, och jag släpper musen så att säga, jag bara trycker till. Sådana här vinklar. Eller linjer, raka linjer kan man kanske säga snarare. Som jag kan gå runt med. Om jag däremot håller inne musen. Nu håller jag inne musen. Samtidigt som jag håller inne allt också. Så jag har hållit inne allt hela tiden här nu. Då kan jag få den här att gå på fri hand istället. Om jag nu skulle vilja det. Jag släpper och sen så tar jag backspace. Hoppsan hejsan. Kaos. Ända bort hit. Återigen. Jag trycker och håller inne allt. Och om jag håller inne musen så kommer jag vara på fri hand. Om jag bara trycker till en gång, då kommer det vara så här raka streck istället. Och det kan jag ju ha nu till exempel. Jag behöver ju bara ha ett rakt streck ända upp hit. Så. Då gör vi en lagermask av den här med. Japans flagga. Nu har vi frilagt den här ytan. Vi har gjort statyn och gjort månen. Vi har blommorna kvar. Vi sparar dem lite grann bara. För jag kommer faktiskt göra så här. Kommer se, vilken är den minsta bilden jag har? Det är ju nog den här bergskedjan.
Den här canvasen som ni ser, den är ganska stor. Jag vill ju ha att den här bärkedjan ska fylla upp ganska mycket. Och eftersom den här bilden är så här liten från grunden, om jag drar upp bilden då och gör den här bilden, bilden på bergskedjan så att säga större, då kommer den tappa i kvalitet. Och det är en grundregel man alltid ska ha i åtanke, att om man behöver dra upp storleken på bilderna så kommer kvaliteten bli sämre. Därför är det alltid bra att ha så stora bilder som möjligt när man gör sån här collage. Liksom. Man behöver alltid ha så stora bilder som möjligt så att man istället kan dra ner bilderna snarare än att man drar upp dem då. Alltså jag menar dra ner i storlek. Då alltså. Nu har inte jag den möjligheten, så jag kommer istället anpassa den här canvasen som vi gjorde innan. Den som vi satte på 10x10 cm. Den ska jag förminska, för jag inser att den är för stor. Så jag stänger ner månen här och jag stänger ner statyn. Så har jag bara berget. Sedan går jag till det här beskärningsverktyget som är här. 1, 2, 3, 4, 5 uppifrån. Trycker på den. Och så kan jag dra ner den här canvasen och beskära den. Och som ni ser nu, jag bara drar så här så blir det ju helt fritt. Den behåller inga proportioner utan jag kan ändra det hur jag vill. Det vill inte jag, utan jag kommer trycka escape på den. Och då kommer det tillbaka. Och nu kan jag hålla inne shift, alltså den här tangenten som har en pil uppåt som är strax ovanför kontroll. Håll in den så kan jag dra ner den lite grann och sen ställer mig på andra sidan och dra upp den så här. Så någonting. Och nu trycker jag enter. Då kommer den här canvasen har beskurits. Jag ska backa ett steg nu för jag ska visa en sak här som är viktig att komma ihåg att ha med när man beskär här nu. Jag ska börja så här så att den kommer tillbaka. Yes! Det är jätteviktigt nu att den här tar bort beskurna pixlar, att den inte är ikryssad. För man gör det så kommer den beskära våra andra bilder här, till exempel månen som är mycket större. Och då får jag inte med hela månen sen, utan jag vill att den här ska vara urbockad då. Ta bort beskurna pixlar, ska inte vara ikryssad. Så gör vi det här igen. Så. Sen drar vi upp den där. Och sen trycker jag enter. Tada! Nu kan jag faktiskt gå upp här uppe till den första verktyget här vid. Så får jag flytta verktyget och då kan jag ta den här versionen så kan jag dra ner den. Så. Zooma in ett steg till. Nu då, om jag till exempel tar månen här. Då ser ni att den har blivit jättestor. Eller snarare, min canvas har ju krympt. Så månen ser jättestor ut. Det vill ju jag inte att den ska vara så här stor. Så då kommer jag se till så att jag ställer mig i rätt lager. Månlagret här som är lager 1 som ni ser. Trycker på den. Sen kommer jag använda ett kortkommando som är Ctrl-T. Ctrl-T. Då ser ni att det blir en ram här utanför. Och detta är den storleken på månens bild då. Så här stor är den. Och jag kan ju ställa mig och dra här i kanterna för att göra den här mindre. Så drar jag den så blir den mindre. Och det här ser ni att den ändras proportionerligt. Så hela ramen krymper på alla, båda kanterna liksom så att säga. Och sen placerar den här någonstans. Jag kanske sätter den här. Det kan bli bra. Sen går jag till min staty. Trycker på den. Den är ganska lagom storlek. Om det är så att ni hade behövt dra upp lite grann. Så då, det är inte hela världen. Men man ska ha det i åtanke som sagt. Att behöver man förstora så kommer kvaliteten försämras. Så tänk på det. Jag behöver faktiskt inte göra det nu för jag beskar min canvas så mycket så att min staty är ganska stor i förhållande till canvasen. Men däremot så ligger den på berget, det vill jag inte veta, han ska kika fram bakom berget här. Och då får jag helt enkelt ändra ordningen på mina lager här. Så jag trycker och drar ner den under berget. Här har vi berget, eller hur? Och här har vi statyn. Så nu har min staty hamnat bakom berget. Nu ska vi placera den lite bättre här, vi ska se. Kan det vara något sånt? Jag kanske behöver faktiskt flytta ner berget och trycka på berget här istället. Eller ändra mig i lager. I lagpanelen så att jag har rätt bild. Och sen drar jag ner den här lite grann. Kanske något sånt här. Sen tar vi här och drar till dem. Där kan det vara. Och sen så månen kanske. Något sånt. Yes!
Nu har jag ändå fått lite ordning på den här bilden. Liksom. Jag har fått mina komponenter eller de här delarna av olika bilder att vara där jag vill. Se att min berget hade flyttats lite. Nästa steg då är att jag ska göra en bakgrund här vid på detta. Jag sparar fortfarande den här bilden med blommorna till lite senare bara. Jag gör så här. Bockar ur de här så länge så jag får min vita canvas igen. Ställer mig och markerar den här vid nu, den här vita canvasen. Och sen så ska jag gå till det här verktyget här nu som heter övertoning. Och då kan det vara så att det kan vara den här färgpyts, den här lilla ska man säga spannen med en liten droppe här som sitter här. Då ska ni trycka och hålla inne så ni får övertoning. Och då går ni sedan upp till panelen här för detta verktyget och så ska vi välja en toning här, för detta är ett toningsverktyg som kommer tona då från en färg till en annan. Och jag har ju valt rosa och jag tror att det är den här tredje som jag har här. Och sen ställer jag mig och så drar jag här så ser ni att jag kommer få en toning här vid och ett streck som symboliserar då den här toningen. Och då är det en toning som börjar där jag tryckte och sen då jag drar ut. Så om jag drar den här närmare varandra så kommer jag få en skarpare kant, eller hur? Och om jag drar den längre ifrån så får jag med en utdragen toning. Jag kan ju flytta den här också beroende på vad jag vill att den ska vara. Jag justerar lite grann. Kan det vara bra med något sånt här kanske? Vi testar. Det här kan jag gå tillbaka och justera sen. Så om jag liksom håller på och grejer i de här lagarna. Sätter på dem så här. Men nej, men det är inte bra. Då kan jag gå tillbaka till den här och så kan jag justera den i efterhand med. Så här. Men jag tror att jag nöjer mig med någonting sånt här. Okej. Nu ska vi gå till blommorna. Nu aktiverar vi blommorna. Oj, den är rätt stor den här, va? Här ska vi göra lite två grejer. Vi ska börja med att markera med ett snabbverktyg. Och här kommer jag faktiskt välja snabbval här vid. Tryck på den. Och sen så börjar jag markera här blommorna. Så kör jag runt så här lite grann. Jag behöver inte oroa mig så mycket just nu för hur det blir här ute på kanterna. Här är det där lite mer, det sticker ut lite här blommor och så, blad. Utan jag försöker fokusera mest på det som händer här. För det är den här delen jag kommer vilja använda. Så där, sen gör jag en lagermask på den. Yes. Nu då så kommer jag ta flytta verktyget här. Jag kommer flytta in den här lite. Kanske sätta den lite så här så länge så får jag justera det sen. Sen kommer jag börja zooma in i den här bilden. Och jobba lite med mitt penselverktyg i lagermasken. Lite så som jag visade innan. Jag har min lagermask markerad som ni ser. Det är inte bilden som är markerad som när den har den här ramen runt sig. Utan det är lagermasken som är markerad så här. Sen så väljer jag då ett penselverktyget här som jag använt så många gånger för. Och jag kommer faktiskt ta lite mindre storlek på den. Och sen kan jag sätta den på 80 kanske, något sånt där. Ganska hård. Så där något sånt. Och nu så kommer jag då klippa till den här buketten lite grann. Med hjälp av att ta en svart pensel och då trycker jag på X för att växla från svart till vit här nere som ni ser. Om detta inte, om det är någon annan färg här eller det är grått eller någonting som inte stämmer riktigt, då kan man nollställa genom att trycka på de här uppe. Ni ser de här vita och svarta fyrkanten här. Trycker på den så nollställer jag verktyget så blir det svart och vitt. Och eftersom jag vill plocka väck så är det ju svart jag använder. Jag vill maska bort. Då går jag här med min svarta, plockar väck de här vita framförallt från bakgrunden. Kör lite grann och försöker klippa till det lite. Här får jag nog ha en liten, ännu mindre pensel för att kunna jobba i det här lilla hålet här. Ta en ännu mindre. Så ja. Ser vi här. Blir det lite konstigt tycker jag, då kommer jag faktiskt välja att plocka väck hela den här. Alltihopa istället liksom. Så att det blir, den här rosen kan bli lite fin stöt. Så, jobba här ser jag att det är vitt.
Då ser ni efter som att det är lager man ska jobba med här, så börjar ju det här komma fram, det som är bakom istället liksom. Och om jag skulle råka göra fel, ja då trycker jag på X så målar jag tillbaka. Eftersom jag har jobbat med lagermasken så tar jag inte väck någonting från bilden, utan jag kan alltid måla tillbaka det som är själva bildens grundbilden så att säga. Kör lite mer här. Här undrar jag, det är nog faktiskt lite vitt där i. Ta mindre pensel. Jag väljer att zooma in lite till, Ctrl plus. Ska vi se om jag kan göra detta lite någorlunda. Ja, men det blev ganska bra. Vi går ner här nere, vi kollar, här har vi mer dräll. Och eftersom att det här är liksom en collage-stil så gör det ingenting att blommorna ser utklippt ut. Alltså att det inte riktigt liksom, ser realistiskt ut. Men det är ju den här collaget vi försöker göra. Så då kan jag liksom kan klippa till det lite grann, så försöker vi forma det lite så där kanske. Det är helt, man får göra helt efter eget huvud. Vi går ner. Här där lövet kan sticka ut, kan bli snyggt. Här har vi massa vitt från bakgrunden. Det ska vi ta väck. Jobba, jobba, jobba. Kan bara klippa till lite så. Så. Vi kör väck hela det här. Sen om penseln är för stor så får jag anpassa det. Om jag har för mjuk pensel får jag också anpassa det. Eller om den är för hård liksom. Ja, men det här ser väl ganska så bra ut. Det duger, absolut. Nu då tycker jag att det är alldeles för mycket blommor här, så jag kommer flytta ner den lite grann. Så får vi ha en liten blomsterbukett här nere i hörnan. Det blir bra. Jag kommer vilja kopiera den här. Då tar jag Ctrl-C, Ctrl-V. Då får jag exakt samma lager här. Kopierat, en kopia av den. Jag vill rotera den här blombuketten. Och då trycker jag Ctrl-T som jag använt innan. Ctrl-T, T står för transform. Och sen så ställer jag mig här ute i kanten. Ni ser att det blir en sån här böjd pil när jag står i kanten här vid nu. Trycker jag, håller inne och så snurrar jag, så roterar jag hela bilden här. Och sen så kan jag ta den och flytta upp den kanske här uppe. Vi gör något sånt. Man kan också leka, man kan till exempel sätta buketten bakom bergen om man vill det. Men jag nöjer mig med att hålla dem där. Okej, okay, så nu har vi fått ihop lite olika bilder som vi har klippt ut och satt ihop till ett collage. Nu ska vi få det här att försöka matcha lite bättre i färgerna, tänkte jag. Och det första jag vill göra är att jag ska se till så att de här som går med i gråskalan, det ser statyn, månen och berget här vid, att de är i samma färg. Berget har ju så här lite gult i sig och lite blått och så. Det vi vill ta bort, och det kommer vi göra med hjälp av en sån här justering som finns här uppe. Trycker jag på den så kommer jag få sån här justeringslager som vi kollade på tidigare. Olika justeringar som jag lägger på som påverkar ljuset och färgen på bilden på olika vis. Jag börjar med att ställa mig på berget faktiskt här vid. Jag markerar berget och sen så bläddrar jag ner här på justering. Skulle det vara så att er arbetsyta ser annorlunda ut än min, att det är väldigt svårt att komma åt panelen eller inte ser panelen alls som jag visar nu, då kan man fixa det genom att man går upp på fönster, arbetsyta och sen återställ det viktigaste. Då ska det återställas så att det ser ungefär ut så som det gör hos mig. Men som ni ser här så behöver även jag justera lite ibland. Så om jag ställer mig mitt emellan de här två panelerna här. Ni ser den här lagerpanelen och justeringslagpanelen. Så får jag en sån här liten, vad ska man säga, flytta två pilar åt olika håll. Och kan jag ta och öppna upp den här panelen mer eller mindre. Och jag kan anpassa efter mina behov. Jag kommer välja det här justeringslagret som vi är bekant med sedan tidigare, nyansmättnad. Jag trycker på den. Och nu då vill jag ta väck all färg från den här berget. Och då ställer jag mig på mättnad och drar jag ner den. Och då får vi problemet nu att eftersom att jag har lagt detta justeringslagret här ovanpå berget. Så har jag ju faktiskt inte bara lagt det ovanpå berget, jag har också lagt det ovanpå min staty. Vilket inte är helt fel egentligen.
och min måne, vilket inte heller är så dumt. Men under dem så har vi ju min bakgrund, och den vill ju inte jag att den ska bli svartvitt eller monokrom, utan jag vill ju att den ska vara, behålla färgen. Så jag ställer tillbaka den där, och så kommer jag visa er ett litet knep hur jag talar om för Photoshop att den här, det här justeringslaget, det ska bara påverka den bilden som är direkt under. Och det är alltså berget. Och det gör jag så här, jag drar ner den här igen. Fullt, minus 100. Ni ser min bakgrund tappar all färg. Då trycker jag på allt. Jag håller inne allt. Och så ställer jag mig med musen. Som ni ser, min mus har ju en sån här finger som pekar. Ställer mig mitt emellan här. Så ser ni att den här, det blir en annan symbol. Det blir en pil med en fyrkant, en vit fyrkant. Det kallas för urklippsmask i Photoshop. Ganska spännande namn, men det är det namnet har. Så jag ställer mig mitt emellan de här. Det är viktigt att jag för musen tills till mitten så att den förändras. Ni ser, flyttar jag bara en liten bit så blir det fingret, eller fingret, det blir handen igen med pekande fingret. Så jag ställer mig i mitten, så där. Jag får min symbol, då trycker jag till med musen. Så, då får jag en liten pil som pekar neråt. Och den symboliserar den här urklippsmasken och pekar på mitt lager som är underst, vilket är berget i det här fallet. Och då ser ni, det är bara berget som påverkas. Inte bakgrunden. Eller hur? Då kan jag göra exakt samma sak med min staty. Jag ställer mig, markerar statyn. Jag tar justering. Och sen tar jag nyansmättnad. Och då kommer den här lagret ovanför min staty. Jag drar ner mättnad. Trycker, håller in allt. Ställer mig mitt emellan. Trycker till. Det är bara statyn som påverkas. Likadant med målen. Nu är ju de här ganska, alltså i gråskala, svartvita redan. Men jag gör för säkerhets skull så att de verkligen inte har en dragning åt något håll. Så gör jag så här. Återigen, samma procedur. Allt, ställ mig i mitten och tryck till. Sådär ja, nu har ju de här matchats bättre. Nu så ska vi faktiskt ta och kolla lite på blommorna här. Och vi kommer använda samma verktyg. Justeringar. Jag ställer mig, markerar blomman överst här. Justeringar. Nyansmättnad. Och jag kommer hålla in allt. Stå i mitten så får jag utklippsmask. Trycker till. Och sen drar jag ner här. Men jag kommer inte dra ner den som blir helt svart. Jag kommer bara liksom göra den lite mer urvattnad i färgerna. Så att vi får att de här färgerna lite mera hamnar i samma ton som bakgrunden. Ungefär minus 20 tror jag på den. Ställ mig på nästa. Och så drar jag nyansmättnad. Trycker på allt, håller inne. Och sen gör jag samma på den. 28 var det va? Sådär kanske. Något sånt. Nu sitter det lite bättre ihop. Men vi kan ännu bättre. Och då kommer vi tillbaka till den här bilden. Den första bilden som jag pratar om, jag går ner på bridge. Trycker på bridge igen. Och så har jag den här bilden som jag inte har plockat in ännu. Vi dubbelklickar på den. Då kan man fråga sig, jaha Jonas, vad ska vi göra med den här egentligen? Men vi öppnar den. Och sen tar vi och klistrar in den i vårt andra dokument. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Och nu la ju sig den lite galet här. Den la sig mitt här emellan där jag hade blommorna markerade innan, det vill jag inte. Så jag tar den högst upp, vill jag ha den. Så att den täcker över allting. Och nu ser ni också att jag får en ganska grov struktur här. Det vill jag inte, utan jag vill ha en mindre struktur. Och det är ju för att den här bilden är så pass mycket större än min canvas. Så jag kommer trycka Ctrl T. T för transform. Och så ser ni att, oj, den går ju ut utanför här. Så jag trycker Ctrl minus för att zooma ut. Jag tar handen, drar och flyttar. Oj, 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 vad stor den här bilden är. Så där, jag fick zooma ut ganska mycket. Och ställer jag mig i ena hörnan och drar den in till min canvas. Något sånt. Och så trycker jag enter. Och nu kan jag zooma in igen. Och så trycker jag en gång till. Så har jag 100%. Ni ser här nere, här står det 100%. Det betyder att detta är bildens verkliga storlek. Om jag tar den här bilden och skickar den till någon. Och sen så öppnar den här bilden och öppnar den i sin full storlek, så kommer det vara den här storleken. 100%. Okej, nu då. Jag vill ju inte ha den här över hela bilden. Men däremot vill jag ha den här strukturen som ni ser. Den här liksom
fiberaktiga pappersstrukturen, den vill jag ha över hela min bild. Och då kommer jag ställa mig här på blandningsläget som detta heter. Ni ser den här lilla fliken här, det står normal här. Den kan jag trycka på och då får jag massvis med olika alternativ här. Och detta är olika blandningsalternativ. Och då undrar man ju såklart, vad då blandningsalternativ? Jo, det här lagret här vid, jag kan ställa in det så att det blandar sig på olika vis med resterande lager här under. Nu när det är normal så är det bara att den lägger sig rakt platt på över allting. Men om jag byter här så ser ni att det blir olika sätt som den här bilden blandas upp med det som är under. Och här är det lite så, de gör olika saker de här beroende på hur bilden ser ut. Jag kommer inte gå igenom alla de här utan jag kommer säga vilken vi ska ha. Det är den som heter raster. För tar jag den och trycker så får jag en ganska fin struktur här i bilden. Och jag får en liten urvattning av bilden som gör att det sitter ihop mera. Och jag får också den här pappersstrukturen med som jag tycker är trevlig. Så ta raster, men ni får också prova att experimentera med andra ifall ni vill. De gör olika saker beroende på hur bilden ser ut. Mer om det längre fram när vi fördjupar oss mer i blandningsläget. Men just nu är det raster vi använder. Sådär. Vi börjar närma oss slutet nu. Vi har gjort en hel del. Vi har bara en sista sak kvar. Och det är att vi ska lägga ett litet filter, ett litet fotofilter över hela den här bilden också. Att det sätter ihop det lite, ännu lite bättre. Så vi går till justeringar. Och nu tar vi inte nyansmättnad för en gångs skull. Utan vi bläddrar ner här till fotofilter och trycker på den. Och här ser ni att det står filter och så står det warm filter. Och här finns det olika typer av filter som man kan välja. Man kan också välja täthet, det vill säga hur mycket av det här filtret som ska lysa igenom. Tar jag 100% så färgas ju hela bilden i princip. Den står ju på 25 sen tidigare. Och jag kommer faktiskt också vilja behålla den här warm filter. Jag kan även välja helt färg på egen hand med om jag skulle vilja på färgläget här vid. Så trycker jag på den fyrkanten så har jag här möjlighet att välja. Men det vill jag inte utan jag vill ta filter och warm filter precis som det var egentligen. Och bockar jag ur den med ögat här vid. Ta väck ögat och så ser ni att det blir lite gulare ton den här bilden. Och det vill jag. Jag vill att den ska ha en liten gul ton överallt. Och nu då är jag ganska nöjd. Jag tycker det sitter ihop hyfsat bra. Jag har fått resultatet jag vill. Ett collage helt enkelt. Nu är det sista jag ska göra här att jag ska spara detta då. Och jag ska spara det dels som ett Photoshop-dokument, en PSD, och dels som en JPEG, en JPG. De har ju olika funktioner de här. Photoshop-dokumentet sparar man som om man vill fortsätta arbeta med bilden. Då måste man ha Photoshop för att öppna dokumentet. Och då får man upp det så här, precis som det ser ut. Man får upp alla lager och så vidare som man har jobbat med. JPEG sparar man som när man är helt färdig och man ska sätta ihop allting till en bild som kan skickas och användas överallt. Det vill säga, ni kan öppna den på vilken typ av device som helst som ni har. Liksom. Det kan ni inte om ni gör det som PSD. Och nu ska jag visa då hur man gör. Ni går upp i arkiv. Vi börjar med PSD, alltså Photoshop-dokumentet. Arkiv. Spara som. Och här då ska ni välja eran mapp som ni har gjort. Och ni kan, ska också spara den här i inlämningsmappen. Glöm inte det. Ni kan döpa den om ni vill, det är valfritt. Jag ser ju att det ligger i inlämningsmappen och det kommer bara vara två filer som ligger där. Så det spelar inte stor roll egentligen. Nästa är att man trycker spara. Jag ska bara lägga detta i en mapp som är lämplig. Jag gör en ny mapp här bara för sakens skull. Exempeltest döper jag den till bara collage. Så jag vet vad det är för något. Jag går in på den. Och sen tar jag spara. Då får jag upp den här rutan. Jag trycker OK. Då har jag sparat den som en PSD. Nästa är då att jag ska spara som JPEG. Arkiv. Exportera. Exportera som. Det var lite snabbt så jag tar det igen. Arkiv. Exportera. Exportera som. Här uppe på format
ska jag se till så att stå JPG. Sådär. Kvalitet kan vara på 6. Det går bra för vår del. Resterande behöver jag inte bry mig så mycket om, utan jag trycker exportera. Eller export, rättare sagt. Och återigen, inlämningsmappen. Döp den till något om ni vill. Spara. Och er bild är sparad. Då har ni gjort den här övningsuppgiften.